Idag befinner jag mig på Playa de los Locos, en av de finaste stränderna i Torrevieja. Och jag ska visa er en studiolägenhet som ligger alldeles här intill. Här har vi nära till all slags service och den här fantastiska stranden. Om den här fina lägenheten, tveka inte att höra av dig till mig på Skandia Mäklarna. Välkommen hem!